Om vi börjar med att nolltoleransen är ett spel för gallerierna. Det är en uppfattning som många har. Vad säger du om det? Ja, men det finns ju politiska motståndare som tycker det. Det spelar ju ingen roll. Jag menar, Östnöjen verkar ju tycka att man är rasist om man kritiserar invandringspolitiken. Så att i hans värld är man ju rasist oavsett vad man än gör och råkar tycka annorlunda. Men nolltoleransen är något vi tar på största allvar, och det finns ju en anledning till att vi har infört den. Det är för att vi, till skillnad från många andra partier, verkligen försöker hålla rent. Jag vill påstå att det är någonting alla partier borde göra. Så att det här tar vi på absolut största allvar, och skulle det vara så att man är rasist, så har man ju inte partiet att göra. Det är väldigt enkelt. Men det finns ju några citat som jag upplever svårt att inte tolka rasistiskt. Som den här klassiska, då Kent Ekeroth skrev på sin blogg, att araber drivs av ett hat, en önskan om döden. Ja, nej, det får du prata med honom med. Jag tror inte ens jag har läst det, men jag ska vara riktigt ärlig. Jag känner Kent Ekeroth och jag har aldrig upplevt honom som någon rasist. Så att, Men... Nej, man kan ju skratta åt det såklart. Men det, eller så det, kan man titta på hans Twitter-sida och blogg, så skrattar man inte längre. Men han är ju tillbaka inne i partiet, ja, och nu, absurda påstående. Nu igen, helt enkelt. Men man undrar ju då helt enkelt om den här nolltoleransen kommer från hjärtat. Och ja, men naturligtvis kommer den från hjärtat. Ja, men varför sitter han kvar då? Han har inte brutit med några lagar, mig veterligen i varje fall. Och jag kan inte se på vilket sätt han ska ha överträtt den här gränsen. Så att... Jag nämnde Jonas Åkerlund där som säger att det var ju, han var ju 51 år då förvisso när han sa det var några år sedan, men att invandrare är parasiter och en halv miljon borde skickas hem. Han är också kvar. Ja, visst, han är kvar i partiet. Jag menar att man kan säga många saker, det behöver inte alls bottna i rasism, det kan vara korkade uttalanden rent allmänt, och jag menar, så det här även är inte rasism. Kan ju också kräka ur sig saker ibland. Såklart, som kan vara otrevliga. Men jag driver inte ett politiskt parti. Nej. Och jag är inte politiker, jag är en komiker. Ja. Och ibland så, alltså, det är därför jag gett mig in i det här, alltså, speciellt med min nya föreställning statsminister Özz Nurcan, för att politiken är lite för viktig för att ge i händerna på politikerna. Det är alldeles för viktigt, speciellt när politikerna beter sig som pajasar värre än komikerna. Det är det här som är själva grunden i att man säger en sak, gör en annan, och så de som är runt den förlåter man ber, alltså. Tänk om Beatrice Ask hade gått omkring med järnrör och puttat in tjejer och bilar och kallat dem för hora och så vidare. Och sådana saker. Ja, det finns bara ett parti som klarar sig undan kritik. Och det är alltid det partiet som då ser sig själv som offer för media, för PK-folk och så vidare. Och säger, åh nej, nu är de på oss igen och så vidare. Alltså, du får vara rasist i Sverige. Det är okej. Okay. Man får faktiskt vara rasist. Det är inte, alltså det, jag tycker inte att det är okej, okay, men man får vara det. Det är tillåtet. Men ljug inte om det. Nej, men visst får man det. Det står ju till och med i svensk grundlag, men man får inte med vårt parti om man är det, så det är något helt annat. Och här sitter Jenny och läser upp de här citaten. Och här sitter Rickard och säger att det inte är rasism. Alltså det är klart, vi behöver ju nästan ingen komiker. Nej, men jag menar det är ju det. Men jag fiskar ändå vidare, för att om ni nu vill uppnå det här ni säger med att fokusera på andra frågor och också vinna bredare lag, då vill jag ju veta då som väljare, man ska kunna rösta med, för jag vill inte rösta på ett rasistiskt parti. Nej, men bara fokusera på andra frågor. Landsdagarna var i 3 dagar och diskussionen om nolltolerans höll på kanske en halvtimme, mig veterligen. Så att det är snarare i så fall media och även det här programmet som fokuserar på. Jag hade gärna suttit här och pratat sakpolitik också. Ja, fast det blir, jag tyckte det var betydligt roligare, om jag ska vara riktigt ärlig. Ja, men det skulle jag också tycka, men det blir ju svårt när jag läser alla de här som jag upplever väldigt rasistiska. Nej, det är inte svårt. Vi kan prata skola nu, det är inga problem alls. Fast exempel. Om jag hade suttit här med Stefan Löfven och hans partimedlemmar hade sagt de här sakerna, då hade jag ju varit tvungen att börja fast med det. Fast det händer nog i det partiet också. Till skillnad från Socialdemokraterna så ser vi faktiskt till att människor som går över gränsen, de slänger vi ut ur partiet. Jag menar nog att det är bättre än övriga riksdagspartier att hålla rent. Men Kent Ekeroth då? Eller hur ska han, det där han sa att araber drivs av ett hat, en önskan om det, det var inte på riktigt. Alltså. Jag har faktiskt inte läst det, men jag ska vara riktigt ärlig. Läs gärna Kent Ekeroths Twitter-sida där han ständigt länkar till rasistiska sajter och där han ständigt använder sig av ordet kulturberikare på ett väldigt obehagligt sätt. Men jag tror att svenska folket, att varje gång någon från SD pratar så byter ni ut ordet muslim och islam mot jude och judendom. Då kommer ni se ungefär var deras politik hamnar någonstans. Men det där är ju
Men bara byt ut ordet. Nej, men om man går vidare på här med nolltolerans. Jag tänker bara, jag läste ett, det var ett samtal som refererades från ett möte när ni diskuterade nolltoleransen just. Och då var, uttryckte du... Ja, i Västra Götaland. Ja. Du uttryckte en oro för vad som skulle hända om man släppte fram vissa av de här regionalpolitikerna. Det kan ju bli skandal. Vad kommer hända då? Ja, men det är ju ingen hemlighet. Ja. Vi har ju gått till val med en lista. Det gjorde vi 2010 och jag förutsätter att vi gör det även nästa val. Och det handlar om att i många delar av landet så har vi för det första väldigt ont om kandidater. Väldigt många medlemmar och engagerade saknar ju tyvärr politisk erfarenhet. Och jag vet, det finns ju även riksdagspolitiker från övriga partier som har sagt att de gärna hade önskat att de hade gjort samma sak i deras partier. Jag vet att flera moderater tycker samma sak. För att det är lätt att se till att du får in rätt kompetens i riksdagen och får. Så det här är oerhört viktigt. Mm. Vi tänker ju inte sluta som Nydemokrati, utan vi har ju en lång strävan med vårt engagemang och vår plats. Men vad är det för skandaler? Du använder ordet skandal. Vad är det för skandaler du är orolig för? Jag pratar framförallt om människor som... Det kan ju hända att det är lätt att komma in som rättshaverist till exempel om du tillhör ett distrikt där vi har få engagerade medlemmar. Och från vår sida så handlar det om att se till att de här människorna inte kommer fram. De är fortfarande väldigt få, men många gånger räcker det med en, två stycken för att det ska ställa till med stora problem. Men det viktigaste är att få rätt kompetens i riksdagen. Mm. Människor som kan sakfrågor. Men jag tänker just det här, den här nolltoleransen och också det många som upplever er som rasister. Är du rädd att partiet drar till sig fel personer då också? Det gör vi till viss del. Varför men jag tror nog att alla partier gör det. Vi fungerar nog bättre idag. Går vi tillbaka några i tiden när vi var ett mindre parti och när vi hade mindre lokalavdelning. Jag menar, har du en stor lokalavdelning, ett stort parti, det funkar även bra även i min hemkommun Karlskrona till exempel. Har man många medlemmar så det är lättare att i ett tidigt stadium se om en människa inte passar in i partiet. Men det är mycket lättare att komma in i en liten lokalavdelning, att snabbt stiga. Och jag menar, den renhållningen fungerar ju naturligare i ett stort parti. Och vi märker själva hur väl det börjar fungera i många delar av landet. Men om man tar det här, det verkar ha någon läcka där. Det bandas många samtal från några möten. Och då var det ett här där du refererar till en utesluten kommunpolitiker som hävdade att homosexualitet degenererar samhället och som talat om det i termer av avloppssex. Hon åkte inte ut på grund av sina åsikter. Jo. Personen i fråga är utesluten. Utesluten. Men i samband med den här diskussionen så sa du, det här finns då på band. Man får tycka vad man vill om homosexualitet, men man kan inte uttrycka sig på det sättet. Vi måste som parti inse att orden vi väljer är fruktansvärt viktiga. Jo, men vad menar du med det? Får man... Ja, men det är ju ingen hemlighet. Lyssnar du på hela inspelningen så framgår det ju alldeles tydligt att det handlar ju om att en väldigt bred definition, att som individ i Sverige har du rätt att tycka och tänka precis vad du vill. Och vi har ju naturligtvis vårt principprogram som sätter våra gränser. Men ska man kritisera någonting, vad det än må vara för någonting, så ska man alltid göra det korrekt. Och man ska inte låta sig bli provocerad eller arg, utan man ska hålla lugnet. Och det är väldigt viktigt om man ska framstå som trovärdig. Men detta, är det bara jag som undrar då, så här, men då får finnas rasister och homofober i Sverigedemokraterna? Nej, men det är inte det diskussionen handlar om. Utan detta upplever var kopplat, det från det här citatet. Jo, men jag tycker du ska lyssna på hela inspelningen igen, för att det handlar också om en konflikt vi hade i Västra Götaland och Göteborgsregionen, där människor attackerade varandra internt i partiet. Och det var också en koppling till just den konflikten där jag försökte förklara. Även för människor som satt och var aggressiva på mötet mot varandra. Att ni verkar ha väldigt mycket konflikter inom era politik. Jag vill inte påstå att det finns i alla partier. Medan ni vill lösa konflikterna. Jag tror inte vi har mer konflikter än många andra partier. Ja, det verkar det så. Tror jag faktiskt inte. Men det gäller att se till att man rensar ut de människorna i partiet som inte har det att göra. Men jag tror att det är så här. Oavsett hur det går med den utrensningen. Oavsett hur det förhåller sig på mikronivå i olika avdelningar av Sverigedemokraterna, så är det min övertygelse att historien kommer att hinna ikapp Sverigedemokraterna förr eller senare. De barn och unga som är till exempel mina barns klasskamrater idag och de familjerna, dessa barn kommer att växa upp. De kommer att ingå i det offentliga samtalet. De kommer att bilda familj med infödda svenskar. De kommer att berätta sina historier och de kommer att skapa ett liv här i Sverige där de kommer att göra sig gällande. Och varje reaktionär och destruktiv politisk organisation genom historien har förr eller senare fått stå med skammen. Och det kommer Sverigedemokraterna också få göra. Förr eller senare. Det är din bild. Jag delar inte den alls. Jag kan också påminna. Det kan vara viktigt i sammanhanget att påpeka också att jag tror runt 20% av våra medlemmar i partiet, vi är 11 000 idag, har ju rötter i ett annat land.
Och jag tror till och med vi är det parti som har störst andel invandrare i partiet, även på våra listor. Ja, inte minst människor från Iran. Jo, men det är väldigt viktigt att du försöker... Rasister handlar inte om det här till att vara som att vi på något sätt inte skulle... Du verkar få det här till att vi på något sätt skulle ha någonting emot människor för att de har ett annat ursprung. Det är ditt utgångsläge. Tvärtom attraherar vi ju väldigt många... Det är ju en världsnyhet i så fall att Sverigedemokraterna inte vill minska invandringen. Tvärtom så attraherar vi en väldigt stor andel människor med... inte minst utom europeiska rötter, inte minst människor från Iran, har vi väldigt många som har flytt revolutionerna ner och som har kommit hit och engagerat sig. Och väldigt, väldigt bra människor. Till exempel så lyssnade jag på landsdagarna på det och så pratade de om det här med friskolor, om det skulle vara kvar eller inte, religiösa friskolor och så vidare. Ja, det är bra, kul att lyssna. Ja, men såklart jag lyssnar. Man måste ju lära känna den man jobbar med och mot och så vidare. Och där pratade du om religiösa friskolor och sådär. Och då kunde man tycka det ena eller det andra, men du påpekade just att de muslimska friskolorna inte skulle vara kvar på något sätt. Jag påpekar att det oftare finns problem i muslimska friskolor än i kristna, och det är ju bara att titta på den statistik som finns, vilka skolor som har stängts ner och var man har haft störst problem vad gäller de konfessionella friskolorna då. Sen har vi ju övriga friskolor. Jag menar, det finns ju statistik på det här. Friskolor där vi har... Där sitter unga flickor längst bak i klassrummet med slöja, och sen sitter killarna längst fram. Och för mig är inte det en bra skola. Men oavsett så är det hela tiden så är det muslimer som är er hotbild. Er egen partiledare sa att islam och muslimer, islam är den största hotet mot Europa sedan andra världskriget. Men det har helt rätt, inte muslimer, men däremot islam. Den uppfattningen delar jag. Det är 1,5 miljarder människor. Det är 1,5 miljoner människor. Jag gjorde lumpen här i Sverige. Jag gjorde militärtjänstgöringen här i Sverige. Och det första jag fick lära mig, det var att kollektivbestraffning, det är inte okej. Okay. Det ni gör, det är att kollektivbestraffa en hel religion, en hel världsdel. Alltså folk som kommer därifrån, en hel kultur. Tvärtom. Genom att göra sådana påståenden. Tvärtom. Och han är kvar också. Ja, men alla former av extremism. Hur kan du jämföra en religion... Med en nazism, med nazism, alltså det är som kristendomen i islam är 85-90% ungefär likadana. Om du läser bägge böckerna så är 85-90% likadana. Det är likadana. Det är samma historia, samma berättelse, samma profeter. Jag menar att det finns väldigt stora skillnader om man tittar på Mohammed och Jesus. Men vi talar inte om extremism i någon, vare sig kristen eller muslimsk form. Vi talar om en väldig massa människor som är muslimer bara. Är inte det rasistiskt att vara emot en världsrelig? När jag diskuterar islam så diskuterar jag islam eftersom att jag anser att det är en ideologi. Och det är utifrån, det är därför jag vill diskutera den. Precis på samma sätt som jag diskuterar alla andra ideologier. Men även en religion kan vara en ideologi. Det är ju grundläggande. Det är ju grundläggande, det fick jag lära mig när jag pluggade i Lund. Jag ser faktiskt mycket likheter mellan Sverigedemokraterna och regimen i Iran. Både de vill göra våra muslim förgöra oss, och ni också. Oavsett vad vi gör, oavsett hur man beter sig, vi är främlingar. Vi aldrig blir den som ni vill. Ja, men det stämmer faktiskt. Det stämmer. Det finns många. Varför tror du att många uppfattar det så då? Jag har växt upp med muslimer. Jag har även muslimer som nära vänner, inte så mycket längre på grund av att jag har flyttat och skaffat familj och inte bor kvar i Helsingborg längre. Men tvärtom så stödjer jag ju de liberala krafter som finns i den muslimska världen. Jag tror de behöver allt stöd de kan få. Inte minst så som det ser ut i den muslimska världen idag. Där islamister tar makten i land efter land efter land. Och jag är mycket noga med att påpeka att den muslimska världen behöver upplysningens stålbad. Precis som vi hade den här i Europa. Jag stödjer de krafterna till 110%. Men är det verkligen rimligt att dra alla muslimer över en kamp? Ja, men det gör jag inte. Jag diskuterar islam så muslimska som islam ser ut idag. Och så vidare. Det är klart att det finns grupper av muslimer i vissa länder, och de till och med ganska tongivande, som vill förändra och som vill något helt annat. Och de behöver vårt stöd, och de gynnas ju inte av att vi sitter här med en väldigt naiv syn. Och vägrar inse jag är uppväxt i ett land, Sverige. Jag har bott här i 30 år där man inte liksom skuldbelägger kollektivet, och utifrån det som Nasli säger här, att det blir en intolerans mot människors val att leva i någon bemärkelse, och att så att säga människokostymen krymper, och att det tro på någonting. Man har inte frihet att tro på någonting. Du får tro precis på vad du vill. Nej, inte på islam. Jo, du får vara hur mycket muslim du vill. Det är väl ditt val. Men jag
tar mig fortfarande friheten att kritisera islam om jag anser att jag vill göra det. Fast du, har ju ändå, du säger ju själv att islam är ett av de största hoten. Ja, alltså, ja, men det är bara att titta på hur det ser ut i den muslimska världen, tyvärr. Men jag vill än en gång påpeka att vi har ganska stort antal iranier i vårt parti, och det finns säkert en av dem som en och annan som fortfarande kallar sig muslimer, men som har flytt på grund av revolutionen och som, precis som jag, är väldigt kritiska till regimen i Iran. Jag hoppas naturligtvis att den störtas. Tvärtom, jag till och med alltså, tycker att Iran är mycket bra. Är de välkomna till ditt Sverige, de som har flytt från regimer? Ja, jag sa ju precis att många av dem är ju medlemmar i vårt parti. Jag har många iranier i partiet. Vill du minska invandringen till Sverige från utomeuropeiska länder eller inte? Ja, naturligtvis. Så det är en annan invandring du vill minska? Vi har aldrig sagt att vi ska stoppa invandringen. Mm. Minska, sa jag. Ja, vill du kraftigt minska invandringen till Sverige från utomeuropeiska länder? Det är ingen hemlighet att vi vill minska invandringen. Och samtidigt så är dessa personer välkomna till ditt Sverige. Jag bor dem i landet och är medborgare. Det är liksom en fullständig frontalkrock. Nej, verkligen inte. Ja, men jag talar om människor som inte nu befinner sig i Sverige, men som vill använda sina mänskliga fri- och rättigheter till att förflytta sig från ett utomeuropeiskt land till Sverige. Men jag vet inte, finns det inget parti i Sveriges riksdag som förespråkar öppen invandring? De förespråkar gränsdragning, precis som vi gör. Så det är inga konstigheter. Era gränser går på en lite annan plats, kommer ditt budskap till Sverigedemokraterna vara din föreställning? Jag kommer ju driva med alla partier, så är det ju. Och jag kommer ju driva med mig själv först och främst. Alltså, om jag som svensk statsminister, jag är ju i Sverige 3 dagar bara. Alltså, om jag skulle bli statsminister. Men det är ändå 2 dagar längre än vad Sverigedemokraterna skulle ha fått i alla fall.